Tack, fru talman. Aldrig någonsin har vi skådat den folkvandring som nu sker till Europa. Försöken att stoppa den kommer inte lyckas eftersom ni har fel om grundorsaken till varför det sker nu. Det är ingen slump att en så stor del av migranterna tar sig till Sverige och Tyskland. Våra förmånliga bidragssystem kombinerat med inkompetenta ledare som utan att tänka sig för välkomna hela världen till våra länder har skapat denna kris. Nu har vi i Europa istället hamnat i en situation där vi blir utpressade av Turkiet samt att vi lägger idiotiska förslag om tvångsmekanismer som tar bort medlemsstaternas rätt till självbestämmande kring invandringen. Ni pratar ständigt om solidaritet, men vi i Sverige vet vad er solidaritet innebär. Vi tar alltid hand om era problem i slutändan och betalar mest till EU-budgeten per invånare av alla. Det är dags för er att börja tänka på de riktiga flyktingarna på plats utan att blanda ihop dem med ekonomiska migranter. Tack.